tycker framförallt det är både enkelt och roligt. Och så får man så mycket information på en sån kort tid. Och det är ju inte att man alltid har den här tiden att läsa allt som är nytt och allt som kommer. Och då är det jättesmidigt. En dag förpackat, klart. Ja. Men jag tycker Tommy gör det på ett väldigt bra sätt. Många av min kurslitteratur när jag pluggade var skriven av Tommy, och han var även gästföreläsare på mitt universitet. Så det är mycket på grund av honom som person.